Tigern här, 18 säsonger och över 600 matcher i sura tröjan. Som ni vet så har Sura haft en riktigt tuff säsong med motgångar för både juniorlag och A-lag. Och det påverkar hela föreningen, både sportsligt och ekonomiskt. Men jag tror på lagen, föreningen och framtiden. Och därför väljer jag att swisha en slant till klubben i mitt hjärta. En slant som kan stärka föreningen inför framtidens utmaningar. Jag hoppas du också vill vara med och bidra, för nu är det skarpt läge. Sura blå, vi ska visa dem vad skåpet ska stå. Heja på, sura blå, vi ska visa dem vad skåpet ska stå. Heja sura, frisk tumör, där som Susan gör.